Tjena, det här är Pontus och Torkel och jag heter Emil. Vi ska prata lite om blodsocker. Vi vill se hur koncentrationen påverkas om man äter godis eller dricker läsk i skolan. Och därför har vi gjort en undersökning om det. Under de senaste veckorna har vi genomfört en del tester för att undersöka hur stor roll ett stabilt blodsockervärde spelar för att kunna koncentrera sig under en längre period. Det finns redan en hel del forskning inom ämnet. Vi har dels använt oss av den forskning som redan finns och dels av den forskning som vi har gjort. Och vi har kommit fram till att blodsockervärdet spelar mycket större roll än vad man kan tro i första anblick. Poängen med hela den undersökningen är att se om man faktiskt kan koncentrera sig sämre på prov eller lektion om man äter godis eller dricker läsk innan. Jag till exempel, jag dricker nästan alltid Red Bull på lektioner och jag har inte upplevt att jag koncentrerar mig sämre för det. Poängen med den här undersökningen är alltså att vi vill se med egna ögon att man faktiskt koncentrerar sig sämre. För forskningen är ganska entydig och säger att man faktiskt gör det. Ja, och det här har vi då gjort genom att göra tester på oss själva med en blodsockermätare. Och den fungerar på så sätt att den mäter hur stor mängd socker som finns i blodet. Och med hjälp av det här har vi kunnat fastställa vid vilka nivåer av blodsocker som koncentrationen är som bäst och även som sämst. Och dessutom vad som händer om man uppnår alldeles för höga eller för låga blodsockervärden. Vi ska nu börja med att presentera lite av den forskning som redan har gjorts. När vi dricker eller äter något sött så höjs blodsockervärdet. När kroppen sedan känner av att det är för mycket socker i blodet, eller glukos som blodsocker kallas, då producerar kroppen något som kallas insulin. Insulin det fungerar så att det sänker blodsockervärdet igen. Problemet när man dricker till exempel Coca-Cola eller äter godis är att blodsockervärdet höjs väldigt fort. Och då producerar kroppen för mycket insulin, vilket resulterar i att blodsockervärdet sjunker också väldigt fort, ofta för mycket. Och det är det här som kallas en sockerkrasch. Högt och lågt blodsocker påverkar oss olika. Högt blodsocker, även kallat hyperglykemi, orsakas av infektioner, kolhydratrik mat, till exempel godis eller läsk, och för lite insulin, vilket kontrollerar blodsockernivån i kroppen. Det som kännetecknar högt blodsocker är att man ofta är törstig, känner sig energisk och har dålig matlust. Lågt blodsocker, eller hypoglykemi, kan orsakas av för lite mat, ökad fysisk aktivitet eller stort alkoholintag. Lågt blodsocker kännetecknas av att man får ont i huvudet, har svårt att koncentrera sig och kan bli irriterad. Något vi alla känner igen att man kan bli när man inte har ätit på länge. Dock är det vanligtvis bara diabetiker som utsätts för extremt högt eller lågt blodsocker. Då kan effekterna bli mycket mer radikala, till exempel medvetslöshet. Vi kan alltså fastställa att välmående och koncentration påverkas negativt av ostabila blodsockernivåer. Och vi kan därmed också dra slutsatsen att ostabila blodsockernivåer är dåligt på prov eller lektioner i skolan. Frågan är om vår egen forskning visar samma sak. Det är det vi ska ta reda på nu. För att mäta koncentrationen så har vi gjort två tester. Och ett av de här testerna gör man vid datorn. Och det här testet är från Betula och kallas ett episodiskt minnestest. Det man gör när man gör det här testet är att 12 ord visas på skärmen efter varandra. Sen har man en minut på sig och försöka minnas alla ord. Så här ser testet ut när man gör det. 12 ord visas på skärmen och sen har man en minut på sig att fylla i dem. Jag ska nu presentera resultatet från det episodiska minnestestet. Både jag och Pontus gjorde det här 3 gånger var när vi hade högt och när vi hade lågt blodsockervärde. När jag gjorde testet med lågt blodsockervärde så fick jag i genomsnitt 10 ungefär. Men när jag gjorde det med högt blodsockervärde fick jag också i genomsnitt 10 ungefär. Men däremot när Pontus gjorde testet med lågt blodsockervärde fick han lite över 8. Och när Pontus gjorde med högt blodsockervärde fick han lite under 9. Så där skiljer det sig lite, tvärt från mig som fick ungefär samma resultat. Jag gör nu ett test som testar höger och vänster hjärnhalva, och mer specifikt så testar det höger och vänster hjärnhalvas relation till varandra i snabbhet. Testet fungerar på så sätt att man får ett papper med ett antal kompasser, och vid varje kompass så finns det en riktning som man då ska upprepa så snabbt som möjligt för den som har facit, som då i det här fallet kommer vara Emil.
Och då ska man försöka bli klar med det pappret så snabbt som möjligt. Då finns det två olika sorters papper. Ett som bara har vanliga prickar i riktningen och ett som har ett ord i riktningen. Och ordet är en felaktig anvisning till en annan riktning. Så för det ena pappret så måste man tänka lite mer logiskt och på det andra pappret så handlar det bara om att snabbt kunna pricka ut. Pontus har nu väldigt låg blodsockrad eftersom Pontus han inte äter någon frukost och vi testade hans blodsockervärde och det var 4,9. Vi ska därför se hur detta påverkar resultatet nu jämfört med en annan högt blodsockervärde sen. Så Pontus, när du är redo så är det bara att börja. Yes, då kör vi. Öst, nordöst, öst, nordväst, syd, nord, syd, nordöst, syd, sydväst, nord, syd, väst, nordöst, sydöst. Pontus klarade av det där på 51,3 sekunder. Vi ska se hur han klarar av det sen med hög blodsockerhalt. Nu ska vi ha ett koncentrationstest på Pontus igen. Fast den här gången har Pontus ett mer stabilt blodsockervärde. Vi uppmätte till att vara 5,9. Och den här gången kommer vi läsa testet baklänges så att Pontus inte har något minne av testet vi gjorde förra gången. Så när du är redo kan du bara börja. Yes. Sydost, nordost, väst, syd, nord, sydväst, syd, nord, nordväst, öst, syd, nordväst, öst, nordöst, öst. Den här gången fick Pontus 45,4, vilket faktiskt är ett lite bättre resultat än förra gången. Ja, då är vi färdiga med kompasstesterna som vi pratade om tidigare. Som ni kanske kommer ihåg så gick första testet ut på att jag hade lågt blodsockervärde medan Emil hade högt blodsockervärde. Och det andra testet gick ut på att jag då skulle ha ett högt blodsockervärde och att Emil skulle ha ett lägre. Och sen så sa vi att de olika testresultaten spelar egentligen, de kommer alltid vara olika från början eftersom att olika personer var på olika saker. Men det man är mer intresserad av det är att kolla på resultatet i relation till varandra efter och liksom, när man tänker på lågt blodsockervärde och högt blodsockervärde. Men som ni kanske kommer ihåg så hade jag på det första försöket så hade jag 51 sekunder på papper 1 och 57 sekunder på papper 2. Medan Emil hade 1 minut och 12 sekunder på papper 1 och 1 minut och 20 sekunder på papper 2. Sen gjorde vi det igen och den andra gången så fick jag 45 sekunder på papper 1 och 52 sekunder på papper 2. Så man kan ändå se en avsevärd förbättring bara liksom, genom att äta. Sen gjorde Emil också samma tester och på papper 1 fick han då 1 minut och 17 sekunder och på papper 2 så fick han 1 minut och 28 sekunder. Så man kan ju se att han har ju försämrat sina resultat ordentligt. Speciellt om man tänker i relation till hur jag fick när jag åt också. Så man kan alltså se att blodsockervärdet påverkar prestation. Kanske inte så jättemycket, men det finns ändå en viss påverkan. Ja, nu ska vi sticka iväg och träffa en kille som pluggar på Karolinska och se vad han har att säga om blodsocker. Vi ses snart! På Karolinska institutet där vi ska träffa en läkarstudent och höra vad han har att säga om blodsockernivåer och hur det påverkar koncentrationen. Hej, nu sitter vi här med Gabriel Johansson. Gabriel, skulle du vilja presentera dig själv? Jag heter Gabriel Johansson och är läkarstudent på Karolinska institutet i Stockholm. Okej, och vår första fråga till dig är hur fungerar kroppens reglering av blodsockret? När man har ätit eller druckit någonting med socker i sig så tas det upp i tarmarna och in i blodet. Då höjs blodsockernivåerna. Det gör att bukspottkörteln producerar insulin som gör att kroppen tar upp sockret från blodet. Och när det tagits upp i cellerna så kan antingen lagras till senare användning eller användas till energi. Och det fungerar så
tills sockernivåerna i blodet har sjunkit ner till normala nivåer. Okej. Och hur påverkas då koncentrationen av blodsockernivåerna i kroppen? Koncentrera sig måste hjärnan hela tiden ha tillräckligt mycket energi. Och energi får den från just socker. Den behöver 150 gram om dagen. Och får den inte så mycket som den behöver, så prioriterar den andra saker än koncentrationen. Och genomblödningen i hjärnan blir inte så bra som den behöver vara. Okej, tack för att vi fick komma hit och kunde svara på våra frågor. Tack själv. Ja, som Gabriel sa så är blodsocker livsviktigt för att hjärnan ska kunna fungera. Och man kan ju förstå att det blir svårt att koncentrera sig när man inte har tillräckligt mycket i kroppen. Men det var kul att vi kunde få ta del av det som Gabriel hade att säga, och det ska bli intressant att undersöka ämnet mer. Humör och koncentration går hand i hand, och om man är irriterad så är det också mycket svårare att sen koncentrera sig på något. Ja, vi har ju genomfört tester på en grupp av våra kompisar som alla haft olika fysisk form. Men det vi gjorde i alla fall var att vi bad dem att inte äta frukost på morgonen, och sen så fick de sätta sig ner innan lunch och anteckna hur de kände sig. Och syftet med det här var att alla skulle få känna hur det känns att ha lågt blodsocker. Och förutom att de var hungriga så var de dessutom både trötta och irriterade när lunch kom. Och då är det inte så svårt att förstå att det är ganska jobbigt att koncentrera sig på lektionerna när man känner sig på det sättet. Och därför kan man ju ganska lätt dra slutsatsen att det spelar egentligen ingen roll vilken form eller vilka förutsättningar man har, eftersom att har man ingen blodsocker så är det svårt att koncentrera sig överhuvudtaget. Här ser vi en graf som symboliserar hur det ser ut efter att man har ätit två olika slags måltider. Y-axeln symboliserar mängden socker i blodet, medan X-axeln symboliserar antalet timmar från det man åt. Det finns två olika kurvor. En kurva som går upp väldigt snabbt och sen går ner. Och det är den som är då man har ätit någonting med snabba kolhydrater. Och det som händer är faktiskt att kroppen överkompenserar med insulin, så att den går hela vägen ner under det röda strecket som symboliserar en normal blodsockernivå när man inte har ätit någonting. Sen tar det nästan 3 timmar innan blodsockret hamnar på en vanlig nivå igen. Den andra kurvan som ni kan se här, som är mycket, mycket stabilare, det är när man äter någonting med långsamma kolhydrater. Och det som händer då är att kroppen får tid på sig att reagera på det här sockret. Och det blir inte lika mycket insulin som behöver produceras direkt. Alltså håller man sig ovanför den ursprungliga sockernivån i flera timmar. Det är faktiskt så att det tar 3 timmar innan man hamnar på vanlig blodsockernivå igen. Här är ett exempel på en dålig frukost. Den här frukosten innehåller mycket snabba kolhydrater. Vi har kalaspuffar, apelsinjuice och vitt rostat bröd med Nutella. Det är en sån här frukost man ska försöka hålla sig borta ifrån, för den här ger en väldigt ostabil blodsockerkurva. Det här är en sån frukost som man vill sikta på att äta. Den innehåller inte så snabba kolhydrater, vilket gör att den är bättre för blodsockernivån. Ett exempel på en sån frukost kan vara frukt, müsli och yoghurt, ett glas mjölk och knäckebröd med pålägg. Det är bättre, för då får man en stabil blodsockerkurva. Vi kan alltså fastställa att när blodsockervärdet ökar snabbt så överkompenserar kroppen med insulin som gör att blodsockervärdet sjunker. Ja, vi har alltså kommit fram till att det är egentligen ganska korkat att äta någonting onyttigt mycket socker i innan en lektion eller ett provtillfälle där det är viktigt att man kan koncentrera sig. Eftersom att när kroppen har en ostabil blodsockernivå så påverkar det koncentrationen negativt. Hej, det här är Pontus.